Ja, jag bodde i Paris ett antal år, så att jag var i bekanta kvarter. Sen var jag mycket god vän med François Bronett. Hans familj hade varit verksam inom cirkus från 1600-talet, så han visste allting. Så det var en källa att ösa ur när det gällde cirkushistoria och allt sånt där. För alla mina böcker har ett tema. I det här fallet så var det cirkus och cirkuskonsten och cirkusens historia. Och där var han ju ovärderlig.